42:21 visa grafisk lösningen till systemet genom att skugga området som inte tillhör lösningen. Aha, det är den som visar skugga. Genom att skugga området som tillhör lösningen. Okej. Okay. Varför tror du att vi valt metoden att skugga de områden som inte tillhör lösningen? Jaha, okej. Okay. Här är det problemet för dem. Okej. Okay. Ja, vi kan väl göra det. Vi kan först välja att den här då, X och Y. För den andra, den. När X är 0, då har vi negativ 3. När X är 2, då har vi 0. Därför att 1,5 gånger 2 är 3. Och när har vi 4, så är det 6, då har vi 3. Okej. Okay. Och den andra. Den här. Så har vi. X. Y. Så har vi. När X är 0. Då har vi 5. När X är 2. Så har vi 3. När X är 4. Då har vi 1. Ja. Men Y är, lika, Y är 4 hela tiden. Vi ska göra 2 stycken där. Okej, okay. Ska vi göra med röd, som de brukar göra. Okej, okay. Y är mindre eller lika med 4, så har vi den här. Så. Och sen Y är 0 och negativ 3, så har vi 0 och negativ 3, här är det punkten. Och sen 2 och 0, där är det punkten. Och sen har vi 4 och 3. 1, 2, 3. Den punkten. Så jag ska gå. Hoppas att det går lite rakare i alla fall. Och den punkten där också. Så. 2, 1, 2, 3. Någonstans här i alla fall. Så. Okej. Okay. Så bara. Den andra 0 och 5. Den punkten. Och 2 och 3. Den punkten. Och 4 och 1. Den punkten. Ja, det räcker här. Så. Sen lite upp där. Vad pratar vi om då? Vi skulle genom att skugga området som inte tillhör lösningen. Så vi ska skugga den här. Vi skuggar inte. Därför att vi pratar mindre. Ja. Vi pratar mindre. Så det här inte tillhör. Vi pratar om högre. Så vi pratar inte om under. Vi pratar om ovanpå. Och den här är större. Vi pratar om, så vi pratar inte om den här. Så den vita som är. Ingår. Okej. Okay. Och den nästa, så vi gör exakt samma. Här är det. Nej. Jag gör det med fel. Z. Jag ska göra med rätt också. Så, då har vi där, där och någonstans där i alla fall. Så. Hyfsat bra. Och den nästa. Fem där. Och sen 2 och 3. Sen 4 och 1. Sen någonstans där. Och sen där. Okej. Okay. Vi skulle ju skugga dem som hör till. Vi skulle skugga den här. Därför det uppe vi pratar om. Skulle skugga
Den här. Så. Sen vi skulle skugga den där. Så. Det är lite svårt att se den som en lösningen. Det var den varför de valde att inte göra det. Men i RN-miniräknare så jag skulle visa med miniräknare ändå. Och jag har skrivit här med allting som ni ser där. Mindre än 4 och större än bägge två. Så om vi skulle dra den. Som ni ser så tar det så lång tid. Men RN-miniräknare istället tar bort dem. Så, det betyder att det inte ingår i lösningen ännu mer. Sen tar den bort också, de som inte ingår i lösningen. Så, det är bara de som ingår i lösningen. Så i RN-miniräknare är det totalt annorlunda än i RN-bok. Jag hade många elever som var förvirrade på det sättet. Men om man gör med manuellt så det är det lika bra att följa vad boken säger. Så att ni ser att den vita området blir den som är återlämnad på något sätt. Annars blir det jättesvårt att göra samma som vi gjorde med bidrag. Okej? Okay?